Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nästa fråga då är om vigseln, själva kontraktet, äktenskapskontraktet. Och det är någonting som då är nästa steg i ett giftermål. Efter förlovning så kommer då tid för kontraktet, vigseln. Och vigselkontraktet, nikahkontraktet, det är en väldigt officiell egentligen handling som är väldigt likt ett kontrakt i handelskontrakt. Även om det har andra dimensioner till det också, så är själva kontraktet väldigt officiellt och kräver ett antal villkor som ska uppfyllas. Så det första man brukar tala om då, förutom att maken och makan ska uppfylla villkoren, det vill säga de får inte vara syskon eller liknande i nära relation, och att de ska vara ogifta och så vidare. Då efter det så är det andra villkoret som man talar om villkoret av brudgåva. Det vill säga, och här finns det mänsklighet mellan de lärda. Vissa säger att det är ett obligatorium att ha med en brudgåva. Andra säger att det inte är en nödvändighet utan en stark rekommendation. Men utnämner man inte en brudgåva så faller det tillbaks till det som kallas för mahrul mithl. Det vill säga ett belopp som är motsvarande det belopp som kvinnor av hennes rang och status, det vill säga kvinnor till exempel i hennes släkt och liknande, det de brukar begära ut i mahr. Denna slags mahr kommer hon också att erhålla automatiskt om inte en mahr skrivs in i kontraktet. Så dock så bör mahr skrivas in i kontraktet, och där hur mycket det handlar om finns det en flexibilitet i, och det är upp till paret att avgöra detta själva. Och dessa pengar är pengar eller egendom eller annat som de kommer överens och som går från mannen till kvinnan. Syftet med det är att bevisa att mannen är redo för att uppoffra och ekonomiskt egendom och ta ansvar för sin hustru. Det berättas att när profeten sallallahu alaihi wasallams dotter Fatima gifte sig med Ali, så frågade profeten sallallahu alaihi wasallam, han frågade Imam Ali radiyallahu anhu, vad ska du ge henne i brudgåva? Och då sa Sayyidina Ali att jag har inte någonting att ge, jag äger ingenting förutom någon slags sköld som han använde i strid. Och då sa profeten sallallahu alaihi wasallam, sälj denna och ge henne pengarna i brudgåva. Vilket indikerar att även det sista han skulle äga är någonting som man måste uppoffra för kvinnans skull. Han är nu redo att uppoffra det han äger för att träda in i ett äktenskap och visa sig på något sätt ansvarsfull i det. Och det finns också många andra hadither som talar om detta med mahr, att någonting bör ges oavsett om det är symboliskt eller ej. Dock så finns det också rekommendationer på att försöka hålla denna brudgåva så enkel som möjligt för att inte försvåra för mycket. Det finns de som tyvärr av kulturella skäl begär ut oerhörda summor i brudgåva, och det är någonting som är utan tvekan skadligt för oss och för samhället i stort, då det förhindrar och försvårar äktenskap. Och det ser till så att äktenskapet inleds med skulder och liknande. Och oftast tyvärr så ersätts inte dessa summor, dessa pengar ges ändå inte till kvinnan, och det blir liksom rättigheter som inte uppfylls och liknande, och man hamnar i synd. Och det är synd att inleda äktenskapet med sådant. Så mahr än en gång är en brudgåva som de ska vara överens om, mannen och kvinnan, och som går till kvinnan. Vad som sker i vissa kulturer är att pengarna går till kvinnans familj och liknande, är något som är fullständigt felaktigt, utan det är någonting som går till kvinnan, det är hennes rätt. Denna mahr, denna brudgåva, brukar dessutom delas in i två delar. Den ena delen, och detta är enligt kultur och tradition också, egentligen är det en enda brudgåva som ges.
Men vissa delar in den i 2 delar. Det som kallas för muqaddam, det vill säga det som ges vid kontraktstillfället eller innan kontraktet ingås. Och det som kallas för muakhar, som ges fördröjs efter fullkomligandet av äktenskapet. Och det som fördröjs efter fullkomligandet av äktenskapet blir en skuld till henne som åligger honom. Det vill säga, ifall han skulle dö så skulle de här pengarna dras ut från arvet, inte som en arvslott utan som en skuld innan arvet fördelas och arvslotterna fördelas. Så detta är en skuld som han ska återbetala till henne då han har möjlighet att göra detta. Så det är viktigt att man har med sig det. Många tror att fördröjd mahr ges vid skilsmässa. Endast vid skilsmässa. Detta är fel, utan det är en skuld som man är skyldig kvinnan. Det som sker vid skilsmässa, det är att skulden nu blir gällande. Nu blir det att han måste betala den omedelbart, så fort han kan. Så att sedan har kvinnan andra rättigheter vid en skilsmässa under vänteperioden. Rättigheter till försörjning, rättigheter till boende och liknande. Men det är en annan fråga. Så vad gäller mahr så är det den som är viktigt att tänka på. Att man är överens om det och att det sker med ett rimligt belopp eller en rimlig gåva. Vissa köper ett halsband eller en ring eller liknande. När jag blir frågad brukar jag rekommendera 3 månadslöner. Det är någonting som inte är för lite. Det känns ändå, men det är också realistiskt att efterfråga. Och dessa pengar kan kvinnan använda för sig, för sitt hem, för det nya hemmet, för det som hon själv önskar. Nästa steg i själva äktenskapskontraktet är vittnena. Att ha 2 vittnen är någonting som majoriteten av de lärda är överens om. Att ha 2 muslimska manliga vittnen som ska vittna det här kontraktet, och i fallet en konflikt uppstår så ska de kunna komma in och vittna. Och ofta har man ett vittne från mannens sida och ett vittne från kvinnans sida. Det kan vara helt oberoende vittnen också. Det spelar mindre roll. Så minst 2 vittnen ska närvara vid kontraktstillfället. I en av skolorna, i Maliki-skolan, en av de sunnitiska skolorna, då kräver man inte vittnen vid kontraktstillfället, men man kräver en wali, som vi kommer att tala om därefter, och man kräver att man gör själva kontraktet känt, det vill säga att man sprider nyheten om att man har gift sig innan man fullbordar äktenskapet, det vill säga innan man har bröllopsnatt. Den sista delen av kontraktet är det som man kallar för wali, och wali är en slags beskyddare, en förmyndare som har specifik rättighet eller skyldighet att tillvarata kvinnans intressen i särskilda frågor. En av dessa frågor är just äktenskapet. Och då har enligt 3 av de sunnitiska rättsskolorna så ska en wali finnas med vid kontraktstillfället och som tillgodoser kvinnans rättigheter i kontraktet. Och oftast så är det pappan som gör det, om pappan uppfyller villkoren för det, eller så är det någon annan manlig släkting till kvinnan helst. Om inte kvinnan har manliga släktingar så kan då egentligen är det en myndighet som utser någon, eller att någon imam eller liknande uppfyller denna roll åt henne. Men enligt den 4:e skolan, Hanafi-skolan, så kräver det inte en wali av kvinnan. Alltså en kvinna kan gifta sig själv utan wali om hon känner att hon vill det. Det är ändå rekommenderat för henne att ha det enligt Hanafi-skolan också, men det är inte ett krav. Och därför många som är konvertiter skulle då rekommenderas att ta den åsikten och följa den åsikten och gifta sig själva och på så sätt inte kräva wali vid kontraktet. Dessa villkoren, så mahr, vittnen, wali, är de viktiga sakerna att tänka på i ett kontrakt. En annan 4:e viktig sak som också kan vara bra att tänka på, det är ifall man vill införa
någon slags villkor eller klausuler eller någon slags vad heter det? Vi kan klippa den här biten. Klausul funkar. Är det klausul? Det funkar. Så det sista man kan tänka på, det är ifall man vill införa någon slags klausul i äktenskapskontraktet. Och detta kan man göra och kan vara bra att göra ibland. Eftersom detta är väldigt detaljerat och exakt vilka man kan föra in och på vilket sätt, så är det bra om det tas i samråd med en imam eller med en rättslärd, rättare sagt, som kan reglerna kring det och som kan hjälpa till med det, inshallah ta'ala. Walhamdulillah.